går vi vidare till tiggeri på kommunal mark, skriven av Roger Hedlund, Rickard Karlsson, Karl Ekenberg och Marcus Andersson, Sverigedemokraterna. Och där begär Marcus Andersson, Sverigedemokraterna, ordet. Varsågod. Fru ordförande, ledamöter och åhörare. Vi har här lagt en motion om tiggeri i Gävle kommun. Och på senare tid så har vi märkt att antalet tiggare har ökat i Gävle. Och vi har läst rapporter från Rikspolisstyrelsen och Europol. Och de rapporterna visar på att stora delar av tiggeriverksamheten är organiserad och att utsatta människor utnyttjas av kriminella ligor. Tiggarna kommer oftast från forna östländer, öststater, och kan idag genom medlemskapet i EU fritt röra sig genom Europa. Den fria rörligheten har ju då underlättat för kriminella ligor att bedriva sin verksamhet i Gävle och i Sverige. Gävle kommun har en socialtjänst som lyder under socialtjänstlagen. Ingen människa ska behöva svälta eller sova utomhus i Gävle eller Sverige. För de individer som på egen hand inte kan ordna med sina grundläggande behov finns socialtjänsten som ett hjälpande skyddsnät. Därmed saknas behov i Gävle kommun av att tigga pengar som levebröd. Det är ett nytt fenomen och det här måste vi hantera i Gävle kommun. Vi kan inte bara se på och inte göra någonting när det handlar om utsatta människor. Det här är ju i första hand de länder som de här människorna kommer från. Det är de ländernas ansvar att ta hand om det här och hjälpa de här medborgarna så att de kommer i försörjning. Sen måste vi också komma ihåg att varje dag som en människa sitter och tigger istället för att arbeta eller utbilda sig, det är en förlorad dag. Framförallt för personen som tigger, men även för samhället i Gävle, Sverige och Europa. Alternativet till att göra något är att inte göra något, men det här är inget alternativ. Sverigedemokraterna är det enda parti som vill göra någonting åt det här för att underlätta för människorna och göra hela Europa bättre. Därför yrkar vi bifall på att-sats 1, att Gävle kommun i sina lokala ordningsföreskrifter inför att tillstånd från polismyndigheten krävs för att bedriva tiggeri och insamling av pengar på kommunal mark i Gävle kommun. Jag ska tillägga också att varför vi vill att det ska vara ett tillstånd är för att då får polisen dels en möjlighet att räkna hur stort inflödet är, hur många personer som befinner sig här. Sen då vet man också när personerna kommer hit, i och med att man bara får vara här i 3 månader om man inte söker arbete. Och då blir det lättare att föra statistik över utvecklingen. Sen har vi att-sats 2, att Gävle kommun i sina lokala ordningsföreskrifter inför att tillstånd från polismyndigheten krävs för att spela musik på kommunal mark i Gävle kommun. Den anser vi som besvarad. Men bifall på att-sats 1. Tack. Ja, då är det Daniel Kvarnlöf, Moderaterna, och därefter Jens Leidemark, Socialdemokraterna. Ordförande, ledamöter och åhörare. Jag blir alltid så förvånad när jag läser sånt här om en undersökning från Rikspolisstyrelsen som pratar om det här fantastiska organiserade brottsligheten med tiggerit. Jag tog och tittade lite grann på det där och hittade faktiskt en undersökning från Rikspolisstyrelsen som nämner tiggeri. Och det är deras rapport om människohandel. Om jag ska ta nu och citera sammanfattningen av den så säger den så här.
Människohandel för tvångsarbete, tiggeri eller annan brottslig verksamhet ökar mer än människohandel för sexuellt ändamål. Hur man ur det här utläser att tiggeri är organiserat av brottslingar, det får jag inte riktigt till faktiskt. Framförallt om man läser längre ner i texten där det också står så här, att den brottslighet som avses är framförallt verksamhet som har med identitetsstöld att göra, där man använder andras identiteter för att till exempel ta lån, starta företag eller sådana saker. Det är så himla svårt att liksom på något sätt få grepp om och adressera de stora samhällsproblemen om man har en väldigt frikostig syn på vad fakta är. Liksom. Ska vi kunna lösa sådana här bekymmer så måste vi få en grundsyn som är baserad på verkligheten och inte på våra fördomar. Så. Det är givetvis så att tiggeriet är ett problem. Det är ett jättebekymmer. Det är en mänsklig tragedi att det finns människor som hellre står på knä i den svenska vintern hemma hos sina familjer i Rumänien. Det är någonting vi måste lösa. Men jag tror verkligen inte att lösningen är att skapa en administrativ apparat som kostar pengar i Sverige utan att det ger oss någonting tillbaka. Utan jag tror att vi måste lösa det tillsammans i Europa istället. Så revidera människosynen, revidera synen på fakta och kom tillbaka. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack, då är replik begärd av Marcus Andersson, Sverigedemokraterna. Tack, fru ordförande. Ja, här kommer ju ett ganska vanligt svar från majoriteten här i Gävle. Man väljer att stoppa huvudet i sanden, säga att vi har inget problem. Låt det fortgå bara och bli värre, så blir det säkert jättebra. Så tycker inte vi Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna är det enda parti som vill göra någonting åt det här. Och jag tycker att det inte är särskilt klädsamt att då börja tala om att vi skulle ha någon annan människosyn eller börja prata om människovärde. När det är just människovärdet som vi tänker på. Vi tänker så här. Det kan aldrig någonsin vara en lösning att sitta och tigga i kylan, i utsattheten, sova utomhus. Vi har heller aldrig sagt att allt tiggeri är organiserat och kriminellt och styrs av kriminella ligor. Men det finns undersökningar, det finns bevis för att åtminstone en ganska stor del av det drivs av kriminella ligor. Och då är det alltså människor som i vissa fall har lurat sitt eller blivit tillfångatagna i hemlandet och tvingas till det här. Lösningen kan aldrig vara att stoppa huvudet i sanden. Då kommer jag att fortsätta stå för. Tack. Replik, Daniel Kvarnlund, Moderaterna. Nej, du vill ha ett inlägg, då får du det istället. Då går vi tillbaka till listan över Jens Leidemark, Socialdemokraterna, och därefter Lars Öberg, Socialdemokraterna. Ja, ordförande och fullmäktige ledamöter. Ibland undrar jag om det finns en övertro på den här lokala ordningsföreskriften. Jag tycker att det framgår tydligt i handlingarna vad som är möjligt och inte är möjligt där. Så att jag yrkar ju avslag på båda de här två att-satserna. Det som är möjligt då, det är ju egentligen inte det som sker idag i det tiggeri, åtminstone som jag ser, att man aktivt går omkring och samlar in pengar, utan man sitter oftast bara ner med en bussa framför sig eller vad det är. Det är inte olagligt. Vi har ingen möjlighet att göra det till olagligt. Så därför faller själva förslaget, anser jag. Det är ganska verkningslöst att göra en ändring på de lokala ordningsföreskrifterna. Om man ska raljera, vilket man kanske inte ska göra, men det är väl också ett sätt att stoppa huvudet i sanden och tro att det ska kunna lösa någonting. När det gäller kriminella ligor som det ryktas att ligga bakom en del av detta, det är ju olagligt. Där har ju polisen alla möjligheter att jobba med de frågorna och göra register och undersökningar och allting. Så låt dem då istället få lägga ner tid och pengar på det. Jag tror i grunden inte heller att komma med förbud i det här är någon form av lösning på ett problem. Utan det är helt andra saker som behöver göras.
Då var det Lars Öberg, Socialdemokraterna, därefter Daniel Kvarnlöf, Moderaterna. Fru ordförande, ja, Marcus sa i sitt inlägg att det var för att hindra kriminella ligor. Vi gjorde en kartläggning i Gävle från socialtjänsten i höstas av de tiggare som fanns här då. Jag kommer inte exakt ihåg vilken månad det var. Men det visade sig i den kartläggningen, det var att en del av de som här var familjer, men i övrigt fanns inget sammanhang i det hela. Många av de som var här då och satt och tiggde hade för avsikt att jobba som bärplockare sen också. Enligt artikel 6 i EU-direktivet så kan vi röra oss fritt över gränserna. Vi får dock inte belasta andra länders socialsystem. Och det har den här gruppen som är här idag förstått och tagit fasta på. Ingen har idag, till min kännedom, sökt stöd hos Gävle kommun. Om man vill förbjuda tiggeri eller göra det tillståndsskyldigt för att tigga, då tycker jag istället man ska vända blicken mot fattigdomen istället för tiggeriet och göra det tillståndspliktigt. Jag ska också säga att om det är barn som far illa, så har vi som socialtjänst och som kommun i Gävle idag sagt att självklart kommer barnperspektivet att träda in, så att då går vi in och hjälper till om man söker för barn. I Gävle har vi också otroligt starka kyrkor och frivilliga organisationer som gör en jättestor del i att hjälpa de här människorna som kommer hit. Och det ska vi som kommun, tycker jag, fortsätta att hjälpa dem att hjälpa andra. Tack. Då är det Daniel Kvarnlöf, Moderaterna, därefter Marcus Andersson, Sverigedemokraterna. Ja, ordförande och ledamöter. Då var vi här med den här rapporten igen. Den säger ju uppenbarligen inte det som du hävdar, Marcus. Den gör ju inte det på riktigt, liksom. Och det är ganska fånigt att stå och påstå det. Den finns ute på polisens hemsida. Det är inget konstigt med det. Och det är klart att tiggeri aldrig är en lösning, i alla fall ingen bra lösning. Men för de här människorna är det uppenbarligen den minst dåliga lösningen. De tigger ju inte här för att det är trevligt, liksom. Det är minst dåliga alternativet för dem. Det är ett bättre alternativ att tigga i 2 minusgrader och duggregn än att vara hemma i Rumänien. Och det måste ju lösas, men vi får ju angripa fattigdomen och inte tiggarna. Och med all respekt för att jag har dålig insyn, men det här med organiserad brottslighet, jag tror att deras syfte är lite att generera pengar och göra det enkelt och fort. Och då tror jag att de är lite fel bransch om de är i tiggeribranschen, så jag tror det faller på sin egen orimlighet. Tack. Det är Marcus Andersson, Sverigedemokraterna, därefter Seppo Laine, Vänsterpartiet. Tack, fru ordförande. Det har talats en del om att det redan är olagligt idag med människohandel, och det är helt sant. Det vi vill göra är att underlätta för polisen att kunna hitta bevis och beivra det här. Att göra det lättare helt enkelt att få tag på de som trots allt finns som tvingar eller lurar människor hit. Har man då en registrering och ett tillstånd, så blir det väldigt mycket enklare. Då visar vi i Gävle kommun att vi är i framkant. Vi gör någonting åt det här. Vi underlättar för polisen. Sen är det alldeles rätt att det bästa vore ju om det här togs upp i riksdagen. Men där finns det ju tyvärr idag inte en majoritet för att göra någonting. Så därför får man börja i kommunerna och arbeta där. Det är så vi har valt att göra det. Tack. Då är det Seppo Laine, Vänsterpartiet, därefter Lars Öberg, Socialdemokraterna. Bästa fullmäktige, bästa åhörare. Det kanske är en nyhet för samliga, men ja, fattigfolk har också fri rörlighet i Europa. Och det är ju så att i Europa och Norden idag så är det nyliberalism och högerextremer som hand i hand skapar allt fler fattigfolk. Så vi kommer inte få se något slut på det än. Men då tyckte jag att det var viktigt att stå här och belysa att det faktiskt finns människor i Sverige
som helhjärtat går in och hjälper folk. Det finns folk som lejer de här som har kommit till oss till att utföra arbeten åt sig. Det finns de som upplever sina hem. Det finns de som gör massor av andra saker för att underlätta för dessa fattiga människor att leva framåt och hitta nya framtider. Det finns de som satsar på att hjälpa dem hemma i Rumänien till exempel med att bygga upp sina hus igen. Så vi får ju tänka på när vi hör rasisterna tala här i talarstolen att det finns andra härliga människor som ställer upp för varandra. Med det vill jag yrka avslag på motionen. Då är replik begärde Marcus Andersson, Sverigedemokraterna. Ja, Seppo Laine var... Ja, tack för ordförande. Ja, Seppo Laine. Jag sa här tidigare att det inte var så klädsamt för Socialdemokraterna att säga det de gjorde. Men det du säger från Vänsterpartiet, Seppo Laine, det är jag inte ens förvånad över. Så jag tycker att det är ganska klädsamt. Men jag kommer inte utnyttja läget och prata om någon form av historia från er, utan ni får tala för er själva. Det funkar ganska bra. Jag vill bara säga att det handlar ju inte om att förbjuda fattigdom. Om vi kunde förbjuda eller lösa fattigdomsproblematiken i Europa bara genom att instifta en lag eller någonting, skulle vi självklart göra det. Men det här gör vi helt enkelt för att underlätta för polisens arbete. Se till att de här människorna kommer i arbete eller utbildning. Tack. Då är vi tillbaka på talarlistan där vi har Lars Öbergs från Socialdemokraterna, därefter Jens Leidemark, Socialdemokraterna. Ja, jag tänkte fylla på lite grann det jag glömde säga sist jag stod här i talarstolen. När P4 Gävleborg var ute och frågade de som sitter på torget och tigger varför de tigger, så svarade de: för att de har det bättre här än hemma. Sug på den. Jag vill skicka med till Sverigedemokraterna att göra precis som vi andra partier, att gå till sina EU-parlamentariker och försöka ändra problemet där problemet har sin rot nere runt Medelhavet. Om det är klädsamt eller inte klädsamt, jag tycker det är klädsamt att vi avslår den här motionen. Tack. Då är det Jens Leidemark, Socialdemokraterna, därefter Marcus Andersson, Sverigedemokraterna. Jag tror att jag har hört otroligt många gånger att man kan lösa världssvälten, men av någon anledning så gör vi inte det. Jag tror också att vi skulle kunna lösa fattigdomsproblemen i världen. Det kanske är nyttigt för oss här i Sverige att få se de som har det riktigt dåligt. Det kanske är en väckarklocka för oss. Världen kanske är större än Gävle. Jag tycker att Sverige har en mycket god historia och många gånger har visat solidaritet. Jag tycker också att vi många gånger har fått igen det. Trots att vi är ett av de mest solidariska länderna i världen så har vi nästan också högst levnadsstandard. Så att de kanske gör en otrolig nytta för oss, de som sitter här och tigger. Tänk om de kunde ta fram den här hjärtat hos oss. Tänk om vi kunde bli mer trevliga mot varandra och förstå att man kan vara oerhört utsatt. Det har ju kunnat vara någon av oss som har tvingats oss att sitta där, eftersom alternativet är sämre. Att Gävle ska gå i framkant. På vad då? Att förbjuda de här människorna att göra det som är minst dåligt för dem. Är det bra signaler? Är det ett bra varumärke för Gävle? Det blir ännu mer orimligt om man tittar på rent konkret vad som föreslås. Man föreslår ju att man ska söka ett tillstånd, att man går omkring och samlar in pengar som man inte gör idag. Ska polisen
göra ett register utifrån det här att man söker ett tillstånd som man inte behöver. Ett tillstånd som inte ändrar på någonting. Nej. Självklart, det är bra att man diskuterar den här frågan, och det är beklämmande att vi inte har kommit längre totalt sett i Sverige i den här frågan. Men det jag tycker då, det är att vi lägger ta avslag på ett otroligt dåliga förslag. Så jag yrkar återigen då på avslag på detta. Då är det Marcus Andersson, Sverigedemokraterna, därefter Elin Lundgren, Socialdemokraterna. Tack, fru ordförande. Ge en man en fisk och han har mat för en dag. Genom ett fiskespö och han har mat för hela livet. Jag tycker det är väldigt intressant att se hur en hel del partier här tycker att i det här fallet så är det bättre att ge en man en fisk istället för ett fiskespö. Det tas mycket om utbildning, arbetsmarknadsåtgärder och så vidare. Men just aldrig i det här fallet. I det här fallet är det viktigare att människor sitter i kylan i Gävle och tigger än att man utbildar sig eller arbetar i sitt hemland. Om vi tar Rumänien som exempel så är det faktiskt mindre arbetslöshet där än vad vi har i Sverige i dagsläget. Och förmodligen väldigt mycket lättare för de här människorna att hitta ett arbete där än här. Återigen kommer vi till samma slutsats. Det enda parti som vill göra någonting åt det här och för tiggarna, det är Sverigedemokraterna. Alla andra partier vill stoppa huvudet i sanden, hoppas att det löser för sig själv. Det här ska vi knappt prata om. Sen när det gäller undersökningar om där man har frågat tiggarna om de är utnyttjade och så. Det är självklart att man inte vågar avslöja det när man blir frågad av media. Det är fullständigt självklart för mig. Vi kommer ju hela tiden fram till det här. Människor luras, man fryser. Man känner förmodligen sig ovärdig och så vidare att behöva sitta och tigga. Men ni vill inte göra någonting åt det. Ni har inga förslag på åtgärder överhuvudtaget. Det Sverige behöver göra, det är att se till att arbeta främst i EU för att de här länderna, så att de här länderna tar sitt ansvar för sina egna medborgare, sätter dem i arbete eller utbildning. Tack. Då är det Elin Lundgren, Socialdemokraterna, därefter Marcus Singmark, Vänsterpartiet. Tack så mycket, ordförande, ledamöter. Tänkte att vi kunde prata lite grann om det här med var man ska lösa problematiken. Och utifrån det jag hörde Marcus säga alldeles nyss så verkar det finnas en okunskap hos honom om huruvida det här är en fråga som det så att säga pratas om eller inte på regeringsnivå. Mig veteligt så har både den tidigare regeringen och nuvarande regeringen täta kontakter med motsvarande i de länder som de här människorna som vi pratar om nu kommer ifrån. Så det är inte så att någon har lämnat det därhän eller önskar se människor sitta i kylan och tigga som vi hör från Sverigedemokraterna. Det är givetvis ett obegripligt sätt att beskriva andra partiers politik på. Det som vi också behöver uppmärksamma, och det har väl nämnts lite grann, är ju att den situation som de här människorna kommer ifrån tror jag att vi alla lyckligtvis får säga har svårt att föreställa oss. Det är så lätt att fråga varför de här människorna inte istället kan studera eller jobba. Då ska man medveta om att många kommer från den romska befolkningen. Och många av dem är förtryckta utav sina länder. Det finns en väldigt stor... Ett sätt att förhålla sig som vi i Sverige brukar kalla för vi och dem, som gör att alla människor inte faktiskt i realiteten får samma möjligheter. Och det betyder att en del av de här människorna till exempel är analfabeter. Och att då få det till att man är lite lösningsinriktad när man säger att det vore bra om de istället kunde studera. Då har man, tycker jag, inte riktigt koll på deras situation. Jag har sedan några år tillbaka
varit ledamot i Rikspolisstyrelsens styrelse, alltså jobbat nära den centrala polisledningen. Och ibland så har vi på de styrelsemötena diskuterat de här frågorna, även om det tros att de här frågorna då inte diskuteras någonstans. Aldrig någonsin har jag hört från polisen att det här är någonting som de skulle önska. Att få en arbetsuppgift som handlar om att jobba med någon slags tillstånd eller att tillstånden i sig på något sätt skulle lösa någon problematik för polisen. Tvärtom så är det väl så att polisen idag är ganska överbelastad med en hel del administrativa saker som skulle lösas någon annanstans. Så jag vet inte riktigt varifrån, eller den lösningen som Sverigedemokraterna i Gävle verkar förespråka är ingenting som jag uppfattat att polisen någonstans har efterfrågat. Sen är det naturligtvis så att en del av de människor som vi pratar om drabbas av det som vi kan kalla för människohandel. 2013 så upprättades, det är de färskaste siffrorna jag kunde hitta, upprättades 9 anmälningar av människohandel. Och det är naturligtvis tragiskt i sig, men det visar ju också att vi har redskap, vi har möjligheter att via rättsväsendet bemöta den problematik som några av de här människorna utsätts av andra för. Och för mig så visar det att vi behöver inte ha möjlighet till någon slags fler rättsliga åtgärder. Jag tror jag stannar där, tack. Då är replik begärd av Marcus Andersson, Sverigedemokraterna. Tack för ordförande. Ja, ni har ju pratat om den del. Det kan jag absolut hålla med om, men det är som vanligt att ni har ju absolut ingen lösning. Sen de lösningar som presenteras för er, de vill ni heller inte lyssna på. För att det skulle ju såklart gå emot er egna partilinje. Rumäniens diplomater till exempel har ju pratat om att det enda sättet att åtminstone till en början komma åt den här problematiken, det är ju till exempel att använda sig av vårt förslag här. Sen måste man ju självklart komma med fler åtgärder. Men det är, då kommer vi återigen fram till det här. Det här är i första hand till exempel länder som Rumäniens ansvar. Det är inte Sveriges ansvar. Tack. Replik Elin Lundgren, Socialdemokraterna. Då skulle jag vilja be Marcus Andersson att på ett väldigt, väldigt konkret sätt berätta exakt på vilket sätt det här förslaget skulle kunna lösa någonting för de här människornas välmående. Tack. Replik Marcus Andersson, Sverigedemokraterna. Till exempel så får man reda på vilka de här personerna är. Man kan få reda på om de har, till exempel har minderåriga med sig, som då socialen kan hjälpa. Polisen får lättare att hålla reda på om det är människor som ofta kommer tillbaka. Då kan man även se de här människornas tillstånd, hur det utvecklas och så vidare. Så kan man kanske bygga upp ett förtroende och prata med de här människorna. Och en del av dem kanske till slut kan komma ut och säga att jag har blivit människosmugglad till polisen. Det är till exempel en av de bra sakerna som kan hända med ett sådant här förslag. Och jag vill fortfarande höra vad ditt förslag är. Vad är ditt förslag till lösning? Tack. Replik Elin Lundgren, Socialdemokraterna. Mitt förslag till lösning är att vi fortsätter de kontakter som vi behöver ha i EU för att alla människor ska kunna lyftas ur fattigdom. Det jag hör dig beskriva nu, det är ett slags register där man ska följa människors hälsa, sysselsättning, vad de håller på med. Jag vet inte om du har missat, men du, utifrån det som har hänt i Sverige det senaste året, så föreslår du alltså att vi ska inrätta någon slags register som främst då kommer att beröra romer. Det har inte fallit så väl ut tidigare. Jag hoppas verkligen att vi kommer att slippa det i fortsättningen. Tack. Då går vi tillbaka till den ordinarie talarlistan där vi har Marcus Singmark, Vänsterpartiet. Fru talman, kommunfullmäktige, medborgare och åhörare. Ja, det här pratas knappt om, men plats och sammanhang dyker upp allt efter ett där det här pratas om. Även på min arbetsplats och med mina grannar så diskuteras den här saken, inte minst eftersom att jag bor mitt i stan, så det är väl lika bra att nämna i sammanhanget. Det här pratas om.
Det är en återkommande sak just att era frågor, Sverigedemokraterna, det är ingen som pratar om. Eller så är det kanske bara ni som inte hör eller inte kan acceptera när andra inte tycker precis som ni. För man kan nämligen tycka olika. Det här pratas väldigt mycket om den fattigdom som ligger bakom tiggeriet, de omständigheter som ligger bakom, men också de omständigheter som det medför. Det medför att vi ser det. Jag tänkte egentligen inte nämna något särskilt land, för att det finns ju faktiskt människor som tigger som inte är från Rumänien. Men eftersom att Sverigedemokraterna har nämnt Rumänien så kan jag inte låta bli att undra. Har ni någon politisk samarbetspartner i Europa, kanske aktiv i Rumänien? Hur ser deras lösning ut på den här frågan? Eller har ni några politiska partier runt omkring i Europa som ni samarbetar med? Och hur ser deras lösning ut på frågor kring till exempel sådana här problem? Ja, vill ni prata om det så är jag väldigt nyfiken att höra, för det är en genuin fråga. Ni blottar också er strupen när det gäller er syn på möjligheten att påverka i ett parlament genom lagstiftning. Visionslöst, det är bara förnamnet. För att när ni pratar om de åtgärder som ni har, ni pratar om att istället för att utbilda sig och arbeta och så vidare, men inte kommer ni med några förslag som påverkar det området. Ni försöker lösa sociala problem med repressalier. Och det är inte oväntat i och för sig. Men det är väldigt, väldigt tydligt vad ni har för agenda. Register, straff som följer de här registrerna. Alltså, jag tycker det talar för sig själv. Sen har jag också en fråga. Det kanske Markus vill svara på, eller någon annan från Sverigedemokraterna. Polisens resurser, tycker ni inte att de kan användas till bättre saker? Det skulle till exempel kunna vara att jaga skattebrottslingar eller andra brottslingar som faktiskt har en väldigt stor effekt på samhället, men som idag kommer undan i väldigt stor utsträckning. Men gör ett register över dem längst ner som står allra, allra mest utsatta. För ni menar säkert väl. Tack. Och Vänsterpartiet yrkar såklart avslag på motionen. Ja, replik i begära Marcus Andersson, Sverigedemokraterna. Ja, tack fru ordförande. Jag har ställt lite frågor och jag ska självklart besvara dem. Jag älskar att svara på frågor. Angående om vi har någon samarbetspartner angående den här frågan eller prata med något annat parti just i Europa, så är det svaret nej. Det jag pratar om, det är ju vad Rumänien säger officiellt. Att de tycker att vi till exempel ska ha tillstånd eller förbjuder, att det är en första lösning på problematiken kring det här. Sen angående om polisens resurser kan avvaras för det här eller om de ska det överhuvudtaget. Ja, alltså människohandel är ganska prioriterat tycker jag. Jag vet inte om du tycker det, men jag tycker att människohandel är väldigt, väldigt prioriterat och ska vara prioriterat. Det här är ju för att hjälpa polisen då. För att hjälpa människor som är utsatta. För att hjälpa människor som är utsatta, deras barn. Tack. Jag kan sätta mig på talarlistan också. Marcus Singmark, replik. Sådär. Det finns alltså... Ja, fru talman, åhörare, kommunfullmäktige, medborgare. Det finns, som jag förstår då, ingen politisk samarbetspartner. Ingen syn på hur det här ska ske då heller, mer än att komma med repressalier här hemma i Sverige. Så då måste jag också ställa frågan... Ursäkta. Då måste jag också ställa frågan... Har ni någon som helst plan för vad som ska hända när de här personerna åker tillbaks? Eller det har ni ju redan svarat på, förresten, ursäkta mig. Det har ni svarat på. Och det var ju att det är upp till de här länderna själva. Och där tror jag vi har svaret. Det är en syn på världen och medborgarskap att alla ska sköta sitt. Även fast att vi lever i en global värld som alla är påverkade av samma villkor, så ska var och en sköta sitt. Det finns inga gemensamma problem, och finns de så ska vi straffa bort dem, inte lösa det med sociala lösningar. Det var ingen replik kanske. Ursäkta, tack. Då är replik begärd av Marcus Andersson, Sverigedemokraterna.
Ja, tack fru ordförande. Ja, alltså det är ju så redan idag att det är de facto till exempel Rumäniens ansvar att ta hand om Rumäniens medborgare. Nu har det här inte gjorts på bästa sätt. Jag upplever dock av det jag har hört, nu rör vi oss långt bort från kommunfullmäktigenivå, men att det arbetas på det här. Men den enda lösning de har givit, det som kommer från deras eget land, vad deras politiker säger, vad vi i Sverige borde göra, det är i sådana fall att lyssna på Sverigedemokraterna. Tack. Då är vi tillbaka på den ordinarie talarlistan och vi har Jens Leidemark, Socialdemokraterna. Om det är någon som vill undvika att hamna i det här registret så polisen får veta vem det är, har ju väldigt lätt att undvika det genom att man söker inget tillstånd utan man fortsätter att tigga precis som det är idag. Alltså om man säger att man kan ska söka eller ge möjlighet att söka det här tillståndet, ja, då är det ju kanske fler som kommer att gå omkring med bussen. Liksom på vilket sätt skulle det lösa problemet? Du säger att vi inte har någon lösning på problemet, men det är ganska så tydligt att ni inte heller har det. För du drar upp det här med fiskspön. Men jag har inte sett att Sverigedemokrater har varit och delat ut en massa fiskspön. Och ett sätt att få ett fiskspö är att man har pengar. Frågan är då hur ska man få pengar så att man kan få lite hjälp till att göra någonting som är bra. Och det kanske är så att man inte ska fiska, man kanske ska göra någonting annat. Får man pengar kan man ju välja vad man ska göra. Jag tycker inte att jag hör något konkret alls ifrån Sverigedemokraterna, utan det ni säger, det är någon annans fel eller det är någon annan som ska göra och att de gör fel saker. Man kan väl också betrakta det här som en proteströrelse för de som kommer hit mot sitt eget land. Det som händer nu är att det skapas en hel del politiskt tryck emot Rumänien, tänker jag på. Jag vet inte om det är fler länder. Nu pågår ju ett politiskt tryck mot dem att de måste ju ta tag i de här typen av problemet. Och så ser ju lagstiftning och annat ut hur vi ska förhålla oss till varandra inom EU. Men för det du säger, de ska ha ett fiskspö, men du förbjuder att samla in pengar för det. Då är det Marcus Andersson, Sverigedemokraterna, därefter Inger Kjellgren Sävela, Moderaterna. Tack, fru ordförande. Det har talats en del här i den här salen idag om kultur. Om romsk kultur från Socialdemokraternas sida. Och från Socialdemokraternas håll så hävdar man att i den romska kulturen så är man dömd till att tigga. Det är inget alternativ att utbilda sig eller skaffa sig ett jobb på grund av kulturen. Jag tror inte på det. Sverigedemokraterna tror inte på det. Jag tror att alla människor kan utbilda sig. Jag tror att alla människor kan få någon form av jobb. Må hända att vi inte har de här ingångsjobben i Sverige. Men jag är ganska övertygad om att de finns i till exempel Rumänien. Vi har tagit emot många människor i Sverige som har varit analfabeter. Vad gör vi med dem när de kommer till Sverige? Jo, vi försöker sätta dem i utbildning. Vi sätter dem i SFI. Och förhoppningen och målet är alltid att de ska få ett arbete. Men det gäller tydligen hela världens befolkning utom romer. Men tack Socialdemokraterna, nu vet jag hur ni står i den frågan. Replik, Elin Lundgren, Socialdemokraterna. Ordförande, ledamöter. Vi kanske har gått i olika politiska skolor, du och jag, Marcus. Jag har nämligen fått lära mig att det bästa i såna här politiska sammanhang är att försöka höra vad den politiska motståndaren faktiskt säger. Inte försöka vända och vrida ord och hitta på vad den har sagt för att själv plocka några slags billiga poänger som överhuvudtaget inte existerar. Vi betackar oss för det i den här salen. Tack.
Då är det Inger Kjellgren Sävela, Moderaterna. Därefter Lili André, Kristdemokraterna. Tack så mycket, fru ordförande. Jag har känt mig så pigg och glad under hela fullmäktige idag. Jag tyckte att det var roligt och bra debatt och alltihopa. Och nu kände jag mig bara nedslagen så här. Jag undrar om det är den sena timmen eller om det är Sverigedemokraternas motion. Jag tror att det är det senare. När jag lyssnar på dig så låter det faktiskt som om det är ni som bryr er om människor. Och jag är faktiskt otroligt osäker på om det är så. I alla fall så bryr ni er inte om alla människor. För att i nästa mening när jag lyssnar och lyssnar så tror ni inte på vad människorna säger. I alla fall inte på vad vissa människor säger. Ni säger att de ljuger. Ni säger att de inte skulle behöva vara här. Ni säger att de skulle kunna åka hem. Och ni säger att det enda de behöver är ett metspö. Tänk om det vore så enkelt. Vi har fri rörlighet inom den europeiska unionen. Och det gäller alla medborgare i EU. Och det är ett bra beslut för Europas utveckling. Vi behöver människor till vårt land med diverse kompetenser. Vi kan också hjälpa människor från olika europeiska länder. Och vi svenskar vill naturligtvis också åka till andra länder i Europa för att bidra med det vi kan. Vi vill att våra ungdomar till exempel ska få åka till länder i Europa och utvecklas och stå på egna ben. Vi vet också, Sverigedemokraterna, att EU jobbar med den här frågan och det gör också våra demokratiska partier och våra regeringar i vårt land kontinuerligt. Det är stort fokus på att försöka lösa de problem och de svårigheter som den här gruppen av människor har just nu. Det här kan bara lösas på de nivåerna, på EU-nivån och på den nationella nivån. Och i längden så kommer det faktiskt att bli politiskt ohållbart för länder i Europa som inte tar hand om de som är fattiga och har ekonomiska bekymmer. Jag tycker inte att du är rätt person att prata om lösningar för den här gruppen. Och lösningar för att skapa förtroende. För dina lösningar är skicka hem, stäng Sveriges gränser, upprätta register så att människor ska kunna stoppas till egen försörjning. Det är så dumt så klockorna stannar. Er syn på människor som kommer till vårt land försvårar också för dem som behöver våran hjälp, nämligen till egen försörjning. När ni pratar om människohandel borde ni inte göra det i det här avseendet. Människohandel är ett mångt större problem när det gäller andra grupper i världen. Ni vet att Gävle kommun inte kan fatta beslut i den här typen av frågor. Det finns bara ett sätt att hantera er motion och det är avslag på hela motionen. Att lägga då en motion med det här innehållet, det är inte bara populistiskt, det är direkt felaktigt. Det går inte att påverka den här problematiken i Gävle annat än att hjälpa människorna på plats. Avslag på motionen. Då är replikbegärda Marcus Andersson, Sverigedemokraterna. Tack, fru ordförande. Jag och Inger Kjellgren Sävela. Det finns en del att bemöta här. Det handlar ju trots allt en hel del om signalpolitik. Vad Gävle och Sverige skickar ut för signaler ut i Europa. Och de flestas partiers förslag, det är ju att inte göra någonting åt det här utan stoppa huvudet i sanden då man inte har några egna förslag överhuvudtaget. Så att då skickar man ut en signal om att kom hit och tigg för att det är bättre för dig.
Vi i Sverigedemokraterna ser ju aldrig tiggeri som en lösning, så vi vill inte skicka ut den signalen. Och jag håller absolut med dig, Inger, att det här är ett mångt större problem med människohandel. Men nu pratar vi om den här motionen. Det kan aldrig vara en lösning att, så att säga, vara snäll och tillåta tiggeri här och förenkla det och skicka signaler om att det är okej. Okay. Sen det här om att jag skulle säga att människor ljuger. Ja, jag förstår om man inte alltid talar sanningen. Om jag blev smugglad till ett annat EU-land, om jag blev smugglad till Rumänien, var osäker på det landets kultur, och polisen eller någon annan kom och frågade: du Marcus, är det så att du har blivit hitsmugglad? Jag skulle aldrig säga sanningen förmodligen. Så jag förstår absolut om man inte alltid säger sanningen. Det belastar jag ingen för. Tack. Då är vi tillbaka på talarlistan. Vi har Lili André, Kristdemokraterna, och därefter Birgitta Öberg, Socialdemokraterna. Tack så mycket, ordförande, ledamöter, åhörare, media. Att vara tyst i den här frågan, det är, kan upplevas som att man håller med. Därför går jag upp i den här talarstolen. Det har sagts mycket bra från både Socialdemokraterna, Vänsterpartiet också, Moderaterna. Men det är ett totalt rungande avslag på den här motionen, Sverigedemokraterna. Det här handlar om att ni pratar om att de här tiggarna kan utbilda sig och tillbaka till ett land utbilda sig. Ni kan skaffa er ett jobb. Ni har ingen aning om hur det ser ut där nere i deras länder. Det här är en EU-fråga. Det är fri rörlighet i EU. De här människorna kan inte utbilda sig. De kan inte få ett jobb därför att de inte ens har ett personnummer. Du ska gå och åka ner dit, Marcus Andersson, och se att det finns till och med murar uppbyggda kring deras byar, för man vill inte se dem. Det är diskriminering. Man vill inte se romerna. Man vill inte acceptera att de finns. Och därför så ser de nu genom fria rörligheten möjligheter till att tigga här i Sverige. Vi arbetar hårt på det här på EU. Vad gör ni Sverigedemokrater inom EU? Det är där som vi behöver påtrycka genom opinioner även härifrån Gävle som medmänniska. Ni lever i en illusion som gör att den här frågan till sig så enkelt för er. Att bara skyffla undan dessa tiggare från våra gator. Vi har också haft tiggare i Sverige en gång i tiden. Välstånd utrotade de svenska tiggarna. Välstånd behövs även i Rumänien och de andra länderna där tiggarna kommer ifrån. Och fram tills dess så driver vi opinion, och fram tills dess så kan vi ge pengar. De som vill ge tiggare pengar för att de ska överleva idag, så gör vi så. Tack. Replik begärde Marcus Andersson, Sverigedemokraterna. Nej, okej. Okay. Då är det Birgitta. Du vill vara på talarlistan. Mm? Ja. Då är det Birgitta Öberg, Socialdemokraterna, därefter Marcus Andersson, Sverigedemokraterna. Ja, kära kommunfullmäktige, deltagare och presidio och alla åhörare. Det har sagts mycket här. Så mycket jävla drabbel rent ut sagt som jag hörde från Sverigedemokraterna. Det var länge sedan jag hörde. Jag tackar Socialdemokraterna, Vänstern, Moderater och KD som har varit upp. Jag blir så irriterad så jag kan knappt få fram orden. Avslag på den här motionen. Tack. Marcus Andersson, Sverigedemokraterna. Tack, fru ordförande. Ja, det är lätt att bli irriterad när man diskuterar det här, och det är starka känslor. Det är just därför det behöver debatteras. Det kan aldrig vara lösningen att stoppa huvudet i sanden. Sen vill jag säga till Kristdemokraterna, alltså KDs lösning är alltså människor ska komma hit mitt i smällkalla vintern. Oklart om de kommer själv, är hittvingad, har lurats. Och här ska de sitta och tigga. Det är en lösning, men det är bra för väljarna att få veta det. Det är kanske inte så konstigt att
väldigt många väljer att gå över till ett parti som har lite mer realistiska lösningar på problematiken. Till Moderaterna vill jag också säga så här, att jag förstår också varför väldigt många människor går över till Sverigedemokraterna från er, för där är det lite oklart, kanske även i den här salen, hur man ställer sig i såna här frågor alltså. Saken är den att i många andra partier där väljer man att om det här ska diskuteras, då ska det vara absolut den lösning vi har nu, vilket är att inte göra någonting. Annars ska man hålla tyst. Tack. Då är replik begärd av Lili André, Kristdemokraterna först, och därefter av Inger Kjellgren Sävela, Moderaterna. Marcus Andersson och Sverigedemokraterna. De här människorna fryser ännu mer i sitt land. De fryser också i sitt land. De fryser därför de har inga ordentliga hem att bo i där. De fryser därför att, för att regeringen där fryser ut dem. Därför kommer de hit, för här kan de få en peng. Och här, det är inte värdigt att sitta och tigga. Men de har inte ett värdigt liv i sitt hem heller. Du måste förstå det, att det är bättre i så fall att sitta här och få lite pengar än att frysa i sitt land och inte överhuvudtaget synas eller höras eller ha ett eget personnummer. Inger Kjellgren Sävela, Moderaterna. Replik. Tack så mycket, fru ordförande. För det första vill jag tala om att jag betackar mig för all form av signalpolitik som inte värnar människor. Det är inte värdigt. Jag har en helt annan värdegrund. Jag vill inte säga nej till människor som vill komma till vårt land bara för att ge tydliga signaler. Jag vill att människor ska komma till Sverige av olika anledningar. Ibland är det positiva anledningar och ibland är det negativa anledningar. Sen vill jag också berätta att vi jobbar med den här typen av utmaningar, problem hela tiden. Jag själv har precis kommit med i en nationell grupp som jobbar med precis den här frågan för att för människornas skull hitta bättre politiska lösningar än de som finns idag. För de finns. Och det handlar inte om att göra polisregister för att kunna stänga gränsen för människor. Utan det handlar precis tvärtom om att kunna hjälpa flera människor som behöver våran hjälp. Och när du antyder att Moderaterna skulle ha någon annan politisk linje än den jag här har talat för, då far du fram med osanning. Jag för fram Moderaternas politiska politik i den här frågan och ingenting annat. Så, kan vi då anse debatten för avslutad? Då har vi i den här debatten hört två förslag. Det ena har biträdits, som är bifall till kommunstyrelsens avslagsyrkande, har biträdits av Jens Leidemark från Socialdemokraterna och en lång rad talare från Vänsterpartiet, Miljöpartiet, Moderaterna, Kristdemokraterna. Vi har också bifall till motionens första att-sats som har föreslagits av Marcus Andersson, Sverigedemokraterna. Jag undrar därför om fullmäktige vill bifalla kommunstyrelsens avslagsyrkande på motionen. Ja. Vill man istället bifalla Marcus Anderssons bifallsyrkande till motionens första att-sats? Ja. Då finner jag att fullmäktige har beslutat i enlighet med kommunstyrelsens avslagsyrkande. Då ska vi reservation inkomma från den sverigedemokratiska gruppen. Ja. Då går vi vidare.